där ute var riktigt jävligt. Vi ska se vad han gör. Oh, nu håller han på stannar. Den mörde ju på bara. Kolla, kolla på trubbet! Det här går ju inte lätt. Den här ska jag inte jobba. Det här kommer jag aldrig få uppleva. Det var fint mycket perfekt för den här kan bli utan det här. Men det går tungt där ute. Titta där. Där klättrar han. Det här var fan det tuffaste jag gjort idag. Det är helt sanslöst. Vem hade gjort det? Hur tänkte vi hålla med en tanke? Han går upp i trappen och sen droppar lite. Man ser att han lyfter sig. Ja, för fan. Nej.
Här inte kan du stå. Det gör den. Den gräver ner sig. Den är inte orolig. Har du ljud också på kameran? Ja då. Ja, det var underbart. Kör du redan för att se om han går fort? Ja, det gör han. Det är betydligt fortare. Till och med när han bryter i så går han fortare än han gjorde förut. Är det fullgas där? Ja. Ja, då hänger han inte med min. Nej, men jag är inte färdig med den här. Men lugna tills jag trimmar färdigt. Du var ju fullgas, sa du. Jo, men det här är ju ändå... Vilken skillnad det är mot förut. Alltså. Den gick ju inte så här. Så undrar de som har en här båda, men vad fan är det här för ränner? Kolla. Smala ränner. Det är ytryckligt när det är som bäst. Den gräver ner sig. Den är inte orolig. Har du ljud också på kameran? Ja då. Ja, det var underbart. Kör du redan för att se om han går fort? Ja, det gör han. Det är betydligt fortare än... Till och med när han bryter i så går han fortare än han gjorde förut. Är det fullgas där? Ja. Ja, då hänger han inte med min. Nej, men jag är inte färdig med den här. Men lugna tills jag trimmar färdigt. Du var ju fullgas, sa du. Jo, men det här är ju ändå... Vilken skillnad det är mot förut. Alltså. Den gick ju inte så här. Så undrar de som har en här båda, men vad fan är det här för ränner? Kolla. Smala ränner. Det är ju ytryckligt när det är som bäst. Ja. Jag tar det vi brukar sen. Det är helt otroligt, det är inga problem alls. Och så gungar vi lite på allt här så att vi får tillgång själv. Det är bra.